0,06. För vilka variabel värden är uttrycken inte definierade? Ska vi titta. Ska vi skriva först uttrycken då? Eller uttrycket först. X subtraherar med 6, dividerar med 2x. Upphöjt till 2 är därmed 10x. Den här är inte definierad när 2x upphöjt till 2 är därmed 10x är lika med 0. Så det ska vi leta efter. Det här är ett andragradspolynom. Det betyder att vi kan ha två rötter. Så vi har, om vi tar gemensamfaktorn då, så har vi 2x utanför parentesen, så har vi x adderade med 5x. Nej, 5 bara. Bara 5, inte 5x. Därför att här finns 2x och x. Här är det 5 och 2x. Så det är därför 2x där. Och det är bara den som är kvar, är lika med 0. Så har vi 2x är lika med 0. Så när x är lika med 0, har vi x är lika med 0. Där är det ej definierat. X är därmed 5 är lika med 0. Och det här är x är lika med negativ 5. Så när x är lika med negativ 5, där också är det definierat. Så den får inte vara 0, den får inte vara negativ 5. Ska vi titta på b? Vidare då, vi har x subtraherar med 6, dividerar med 2x upphöjt till 2, adderar med 10. Som ni ser här nu, vi har 10 här, så det spelar ingen roll vad det är för värde. Vad är det för värde? Och det här får vi hela tiden positiv. Vi kommer aldrig ha negativ här. Så till exempel, jag har negativ roten ur 5 till exempel i kvadrat, så kommer du få ändå positiv 5. Så blir det 10, det blir 20. Så jag kommer aldrig ha negativ här på grund av den här kvadraten. Så här är det x är definierad för alla x-värde. Så den är definierad. Det spelar ingen roll vilken x är det. Vi tittar på c. Vi kan hitta annat. Så x upphöjt till 2. Nej, inte x upphöjt till 2. Sorry. X bara. X minus 6. X minus 6 dividerat med, har vi igen, 2x upphöjt till 2, är därmed 10x, är därmed 12. Trots att det finns konstant här och vi har kvadrat här. Men här, vi har bara 10x, det betyder att det finns någon gång x, så att den här blir 0. Ska vi se om det är sant. Har vi 2x upphöjt till 2, är därmed 10x, så 3 med 12 är lika med 0. Om jag dividerar alla med 2 då, så att jag får PQ formal form, 5x är därmed 6 är lika med 0. Som jag ser här nu, har jag 3 och 2 får jag. Så x är ej definierad här när x är lika med negativ 3, när x är lika med negativ 2. Men för er som har inte lärt faktorisering på det här sättet så går jag igenom PQ-formeln. Så har vi x är lika med negativ 5 dividerat med 2. Addera med, subtrahera med. Så har vi 5 dividerat med 2 i kvadrat. Subtraherar med 6. Så har vi negativ 5 dividerat med 2 plus minus roten ur. Får vi 25 fjärdedelar. Subtraherar med 6.
förlängde med 4, förlängde med 4. Så får vi negativ 5/2. Så har vi en fjärdedel bara där nu. Därför det här är 25 och det här är 24. Så 25 suttrar med 24 är 1. Så har vi 5/2. Och därmed suttrar här med 1/2. Så att x sub 1 blir det negativ 5. Suttrar här med 2. Med 1. Dividerar med 2. Så har vi negativ 6, dividerar med 2 är negativ 3. X sub 2 är negativ 5, adderar med 1 den här gången, dividerar med 2. Så x sub 2 måste vara negativ 4, negativ 2, förlåt. Därför att det dividerar med 2. Så vi har fått där redan här, svaret här. Så de är inte definierade i den. Ska vi titta på C? D menade jag. Vad har vi där? Så har vi 2x. Subtraherar med 10, dividerar med 2x upp till 3. Subtraherar med 50x. Ska vi se. Om jag kanske 2x subtraherar med 10, dividerar med. Om jag kan göra den här först. Så har jag i... Vi följer samma mönster som vi har gjort hittills. Så har vi 2x upp till 3, så tar jag med 50, är lika med 0. Gemensam faktor, 50x där. Så har vi 2x, så har vi x upp till 2, så tar jag med 25. Där är 25. Gånger 2 är 50. Är lika med 0. Men den här inuti är konjugat. Omvänd konjugat därför att det är differensen av 2 kvadrater. Så vi har 2x. X adderar med 5. X subtraherar med 5. Som ni ser här nu. Så det finns 3. När... Först när x är lika med 0. Then, så när x är lika med 0. Jag gör kanske så. X är där med 5 är lika med 0. Löser vi x så har vi är lika med negativ 5. När x är lika med negativ 5. Och den andra. X är lika med 5. X är lika med 5. Så när x är lika med 0. Då blir den här är definierad. Negativ 5. Den här blir negativ. Då blir det positiv här istället. Så negativ och positiv blir det 0. Här är positiv. Och det här är negativ. Så blir det 0 också.